Thomas och jag kom på att vi måste ha supporterklubben i AIK. De måste komma och titta på hockey. Och därför gör vi det här lilla insticket med lite biljetter. Idag träffade vi Hugo och vd:n Anders. Hugo har väl en funktion att han är då blir norra klacken. Och vi kände att vi behöver komma åt de killarna så de kommer på lite ishockey också. Nej, men Thomas har ju skänkt 40 säsongskort tillsammans till mig egentligen, så jag ska dela ut till folk. Och vi har liksom diskuterat hur vi ska få ut de här så smidigt som möjligt. Hur vi ska ta folks uppgifter och sen skicka ut så folk kommer på matcherna. Och vad måste man göra för att få ett sånt här kort? Garanterat sjunga och gå på matcherna. Jag kan väl säga lite att ett fullsatt Hovet slår allt. Hur är akustiken på Hovet? Magisk. Slår alltid.